Det är svårt. Hej allihopa, det är Elise. Jag är mitt i en bana. För jag kom på mitt i banan att vi skulle köra... Eller, ja, att jag hade frågor kvar sedan igår. Och vi kör igång direkt. Jag kommer krocka mycket för att, amen, jag måste ju kolla på mobilen. Och folk brukar också sitta ner och svara, men jag känner att amen, jag vill levla samtidigt. För då blir det lite roligare. Från Mankan 1P. Hur tar du dig igenom något jobbigt? Det beror på. Oftast brukar jag isolera mig ett tag precis efter att det jobbiga har hänt. Lyssna mycket på musik som jag tycker om och försöker läka mig själv. Men känner jag att läkningen tar för lång tid eller att jag vill läka lite fortare, då söker jag hjälp från liksom mina vänner och säger till dem att hej, jag mår inte så bra, det här har hänt. Och så stöttar de en, får en på andra tankar och ja, det är så jag gör i alla fall. Sen är ju alla olika liksom, men det är så jag gör. Hur kommer du över en person du gillar? Jag tror inte att man 100% kan sluta tänka på någon man en gång gillat på riktigt. Alltså, jag gillade en person när jag var yngre. Men det var inte på riktigt, för nu tänker jag inte alls på personen. Men om det är en person man verkligen gillar så kan man ibland säga, ja men, undrar hur det går för den här personen i livet. Och så kanske man kollar lite på deras sociala medier så de väljer att själva gå ut med och liksom se hur de har det. Men jag känner ändå inte det här liksom att jag kommer över en person när jag är redo. Men jag stör inte personen. Så att säga, alltså jag håller inte på liksom, åh, jag saknar dig, jag vill träffa dig och håller på så, utan jag låter personen vara. Förhoppningsvis låter den personen mig vara. Och sen alltså, klart min telefon ska stänga av sig själv. Jag håller på här. Så. Som sagt, jag svarar ju inte på sånt jag redan svarat på en gång, utan ni får gå tillbaka och kolla mina andra videos. Jag levlar så går vi. SSO Penelope. Hoppsan, nu hoppar jag långt. Om du skulle få flytta till Japan och ta med dig en person dit, vem skulle du välja? Jag skulle välja en person som kunde språket. I alla fall liksom relativt bra. Men om man tänker att ekonomi, språk och sånt där inte är ett problem. Vem hade jag tagit med? Hade nog... Ja, jag vet inte. Alltså, det är så här, folk har husdjur. Så man vill inte tvinga dem att flytta till Japan. Och folk... Alltså jag är en speciell person att bo med. Alltså jag är inte jobbig att ha så här fester varje vardag och helg, utan jag är så här, om folk lämnar mig i fred så är det asbra. Men när jag vill ha umgänge, då är jag liksom så här öppen med det, så här, men ska vi se på film eller ska vi liksom gå ut och gå promenad och, alltså jag söker uppmärksamheten. Jag gillar inte när uppmärksamheten söker mig. Om ni förstår vad jag menar. Men hade nog valt Ellie eller Emma, tror jag. Det är så att jag vet att båda två tycker om Japan. Och för att jag känner att vi hade nog kunnat bo tillsammans. Alltså, eftersom vi pratar mycket, vi kom bra överens. Och de respekterar liksom det här att, ja men, vissa dagar vill man isolera sig, vissa dagar så är man en social fjäril liksom. Så där. Så, ganska skönt att inte se namn på folk. Här gick upp i level. Jättenice. Antingen eller. Morland
Fälle Fort Pinta. Alltså gud, det är så jobbigt när det är... Okej, vi ska se. Morland eller Fort Pinta? Fort Pinta väljer jag. Fort Pinta eller Steves? Jag väljer Fort Pinta. Morland och Steves. Morland. Steves vingården. Vingården. Alltså det är bara en sån namn, jag ser inte. Morland, vingården, Morland. Vingården, Fort Pinta, Fort Pinta. Vingården, Veildel, Veildel. Morland, Veildel, Morland. Fort Pinta, Veildel, Fort Pinta. Veildel, Firgro, Veildel. Morland, Firgro, Morland. Fort Pinta, Firgro, Fort Pinta. Jorvikstallet, New Hills Crest. Jorvikstallet. Mistfall, New Hills Crest. Mistfall. Jorvikstallet, Mistfall. Mistfall. Gud. Gårds, Jorvikstallet. Jorvikstallet. Mistfall, gård. Mistfall. Gård, New Hills Crest. Gård, det känns lite mer socialt än Hills Crest. Hills Crest känns väldigt dött. Ha en jättebra dag, kram. Ja, men kram på dig mig, Penelope. Du får... Oh, det här är farligt. Du får se mitt namn. Tror du på spöken och andar? Absolut. Vad vill du att nästa uppdatering ska vara? Vad tycker du? Nästa uppdatering hoppas jag blir ponnyna. För när jag har levlat Nightwish så hoppas man ju kunna köpa en söt liten svart eller svartvit ponny. Eller så kanske det blir en annan färg jag väljer, who knows. Eller så väljer jag att inte köpa ponny alls. För jag är ganska nöjd med Loke, Orden och Nobel. Och för er som inte vet, det är de ponnyna jag har. Jag tycker om de nya ponnyerna. Jag tycker de är söta. Och jag tycker också att de kommer långt fram i sin utveckling när det kommer till att göra hästar. Märks både färgmässigt och animationsmässigt och liksom så. Vad tror du händer efter döden? Jag tror... Jag tror ju dels på det här att använda så... Det blir svart, det händer inget mer liksom. Men jag tror att en del av en själv, alltså ens energi, fastnar i energifältet som människor inte ser liksom. Men jag tror inte liksom att folk kan, ja men jag ska bli ett spöke så då väljer jag att göra det när jag dör. Det tror jag inte händer. Men jag tror definitivt att någonting... händer liksom. Jag tror inte riktigt på det här med himmel och jord, att om man har varit snäll i livet så hamnar man i himlen, har man gjort någonting så hamnar man i helvetet, för alla har på något vis syndat. Men det är för att vi inte liksom vet bättre när vi är små. Eller så lär vi oss aldrig när vi växer upp att det är fel att göra fel. Och när vi skapar ett helt nytt område i spelet, hur skulle det se ut och vad skulle det heta? Jag hade skapat ett område. Jag hade skapat ett område, inte allt för olikt hur det ser ut här. Att det är liksom skog, det är en stig. Inte så mycket liksom som människor har rört. Jag vill inte ha en massa så här onödiga kullar upp och ner, utan det ska vara... Alltså det ska vara lite mer Sydhoven. Fast lite mer skog och lite liksom tätare skog. Där det finns alltså varelser, vargar eller varulvar eller jag vet inte. Jorvikiska urhästar var det ju nice att se vilda liksom. Och sen när man kom för nära så försvann de. Det var lite häftigt. Och vad stället skulle heta? Det får jag förnula på, för det är lätt om man tar någonting som redan finns i andra spel.
Och så är det liksom, det måste vara lite såhär Star Stable Team och så. Namn är lite klurigt att komma på bara så här. Elvira är Ember Knight. Vad tycker du om uppdateringen de rosetterna till tävlingarna? Just det, ni skickade de här frågorna. När var det? I tisdag kväll tror jag det var. Alltså, nej, det var igår. Tidigt i onsdags. Och det här är torsdagen då. Och vad jag tycker om det? Alltså, ja. Ja, alltså nu har jag ingen jättebra levlad häst. Men jag känner att det ger ju folk någonting att göra. Att försöka. Nu känns det lite mer så här, men värt att kämpa för veckans bästa, månadens bästa och så vidare. Och så tycker jag om den här nya timersaken i mitten längst upp på skärmen. Alltså det känns inte lika klumpigt att ha. Så det hoppas jag. Det här känner jag väl är lite stort och liksom så. Men ja, det är en vanlig sak tror jag. Hoppsan, så oj. Så jag har faktiskt ingen större problem. Nu kommer helikopter utanför. Hej. Okej. Okay. Så där, då kan vi fortsätta vår lilla levling. Ellen Opalstorm, har du kört anden i glaset? I så fall fick du något ord, vilket? Jag har kört anden i glaset, men det var när jag var liten och det tänker jag inte göra om. Om jag fick något ord? Ja. Det var typ... Det har varit. Det var samma år, eller ett år efter som min farfar hade gått bort. Och då var det liksom så här, åh men du kan få kontakt med honom om du spelar det här spelet. Och ja, jag trodde ju att det var en lek. Och så liksom, så var det jag, min kompis, hennes mamma och pappa. Så körde i deras kök. Och så, ja, det var lite kusligt och... Eller, då var det inte kusligt för jag var liksom för liten för att fatta att det kan vara farligt. Det kan öppna portaler och grejer. Men... jag kommer inte ihåg ifall jag fick någon så här läskiga ord, för det var ju inte en Ouija board liksom. Och det tänker jag är... inte köra. För det är, jag har hört alldeles för många läskiga historier på internet för att röra en sån. Så jag har inte liksom haft något jättespektakulärt ord från anden i glaset. Molly Hawkshield. Opsan, nu svänger vi. Oj, oj, oj. Tror du på andra spöken? Jajamän. Har du någon gång varit med om något läskigt som det inte finns någon förklaring till? Du har fått en gilla märke, jag vet inte vem. Som det inte finns någon förklaring till. Alltså, folk kommer säkert försöka hitta någon förklaring. Liksom. Det försöker de alltid och... Jag förstår dem, alltså. Vissa vill hitta en logisk förklaring medan andra är så här... det här är lite kusligt. Men... ja, det kan jag berätta. Jag var helt själv hemma. För jag är liksom sjukskriven. Och min syster gick i skolan. Och föräldrarna jobbade. Och då satt jag vid datorn och liksom... jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Jag kollade på YouTube och... alltså jag hade det lugnt och skönt. Och så hör jag en sån jäkla smäll. Från rummet bredvid. Och jag blir jätterädd, för alltså jag är själv hemma. Jag vet att jag är själv hemma. Och så jag sitter i tystnad ett tag och liksom, aha. För ibland kan jag ju se den slänga en ryggsäck på golvet när hon kommer hem och så dunsar det till. Så jag väntar. Men hör ingenting, så då ropar jag, hallå? Men ingenting händer, alltså det är ingen som svarar. Och så går jag upp och liksom så här, men det här är mitt hus. Jag är drottningen över mitt slott liksom. Så jag går ut. Och ska ta reda på vad det var som small.
Och i mitt i rummet så är det då... Vi har ljusstakar där, alltså sådana gammaldags. Som sitter liksom... Alltså den har rund plattform. Och det är inte så här stearinljus som kan välta och hålla på. Utan det är en sån här typ oljelampa som man snurrar upp. Någon sån här typ tygsnör eller något sånt där. Alltså det är en riktigt gammal lantern. Jack-o'-lantern typ. Och det heter ju någonting. Om ni vet vad jag menar så skriv gärna i kommentarerna. För jag kommer inte på vad det heter just nu. Men i alla fall en sån hade vält från liksom en hylla. Och de är inte lätta. Alltså det är inte... Inga fönster är öppna för det är ju på vintern så det är kallt. Så det är ingenting som kan ha liksom fått den att trilla ner. För den står inte nära kanten. Utan den har stått liksom på samma ställe väldigt länge. Alltså är helt orörd. Så jag menar... Nej. Det, jag har ingen förklaring till det för att... Ett, det finns ingen blåst. Plus att det måste vara en jäkligt stark blåst. Och den ska trilla ner från att stå i mitten av en liksom stor, stadig hylla. Jag skulle vilja visa bild, men nu har vi ju liksom plockat ner dem för vi håller på att renovera i där ute liksom. Men jag skulle vilja visa er liksom. Det är, jag kan inte finna en logisk förklaring. Och den stod inte nära kanten. Det blåste inte. Och liksom, usch. The Dawny, hur ser dina framtida planer ut? Den är fylld med stress och ångest. Jag vet verkligen inte vad jag vill göra med mitt liv. Det enda jag vet är att jag vill liksom... Jag vill leva så pass att jag har mycket tid med mina vänner. Hur kan du vara törstig redan, häst? Alltså, men jag vill samtidigt känna så pass att jag liksom kan leva ett bra liv. Att jag känner att jag kan spendera pengar på saker istället för att behöva spara ihop och dra ner på mat och sånt där. Alltså jag skulle vilja jobba med djur. Det vill jag verkligen. Men jag har heller inga problem med att jobba i ett kök liksom. I alla fall inte de köken jag har varit i. Sen vet jag ju, har man ju hört från kompisar att de har jobbat i kök där chefen är helt liksom... Och det var Malin. Något som du vill göra eller ska hända både utanför spelet och i spelet. Utanför spelet så vill jag träffa drakarna igen. Det var alldeles för länge sedan. Jag skulle träffa dem nu över midsommar men då bestämde sig min bror för att komma hem. Och då sa föräldrarna liksom att men då drar vi ihop hela familjen och åker till mormor och firar henne. Eller inte firar henne men vi brukar fira midsommar med henne med så här jordgubbar och grejer. Bara att jag är allergisk mot jordgubbar så att jag får alltid sitta utan jordgubbar. Och bara titta på när de andra äter. Which is not fun at all. I spelet. Jag vet inte, det är... Jag känner snart typ att få ta sig tid med vad de nu vill. För jag... Alltså nu när vi inte har event med Sneaky så planerar jag att spendera tid på andra spel och liksom lite annat. SSO Tuva. Du var en dinosaurie och blev jagad av hela Sneaky Dragons. Vart på Jorvik skulle du gömma dig? Om jag varit en dinosaurie skulle ingen jaga mig. Jag skulle jaga dem. Men om jag var tvungen så skulle jag vara en... Ja, alltså jag ville vara en Allosaurus. Men känner att en Utahraptor eller en Velociraptor eller något sånt hade varit lite bättre. Och då hade jag nog varit i Dundal eller på Sydhoven. För ser man dem på långt håll kan man gömma sig bland alla stenar eller bakom alla träd. Är du höger eller vänsterhänt? Jag är högerhänt.
Vilken är den häftigaste platsen du besökt? Alltså det är ingen häftig plats, men en plats jag har besökt som gav intryck på mig, det var Auschwitz i Tyskland. Alltså man läser ju böckerna om vad som hände där. Men när man väl kom dit och guiden vi hade berättade liksom om de här små husen där de var, om jag tappar orden. Alltså de visade vart de fick gå barfota på så här stora stenar och vart de fick sätta livet till, och det var riktigt så här, hur kan en människa göra en annan människa illa? Mobbning är minst lika illa som att skada någon. Det gör så himla... Gud, jag känner att det... This took a dark turn. Men häftigaste platsen... Det måste nog vara Liseberg vid på Halloween. Tror jag. Det var riktigt häftig dekoration. Gaming by Eka. Eller Eka. Hur länge har du varit med Sneaky Dragons? Lite drygt 1,5 år kanske. Hur träffade du Sneaky Dragons? Jag ansökte. Blev godkänd. Hade prövningsmånad. Trivdes. Stannade. Och umgicks med folk liksom, även utanför event liksom. Och så har man ju gemensamma intressen och då ja, men har man något att prata om och liksom så. Ögonfrans. Varför får man inte ansöka till Sneaky Dragons? Det är för att vi har sommaruppehåll. Jag tror det står på hemsidan till och med varför man inte får. Eller varför det inte går. Att man inte får är en annan sak. Vill du ha barn i framtiden? Alltså det är svårt att säga. Just nu är jag ju liksom så här att nej, jag vill inte ha barn. För ett, jag kan inte ta hand om barn. Två, jag gillar inte barn. Tre, jag kan inte knappt ta hand om mig själv, så varför ska jag ta hand om en annan människa? Speciellt en liten som inte liksom kan koka pasta ens. Så nej, no children for me. I så fall hundvalpar. Är du kär slash ihop med någon, i så fall vill du säga han hennes namn? Jag måste ändå ge dig props att du skriver han hennes, att du inte bara skriver han. För jag kan bli lite, alltså, nu ska jag inte vara liksom så här PK, men jag kan väl ändå bli lite så här, om folk skriver han, alltså bara för jag är kvinna så behöver jag inte vara intresserad av bara endast män. Så säger jag inte att det är fel. Men ja. I alla fall, frågan, nej, jag är inte ihop med någon och nej, jag är inte kär i någon. Och jag känner att jag vill inte liksom dejta heller. För jag är... Nej, alltså jag känner att jag är inte in the mood för att ha någon annan nära in på mig liksom. Tramptass 06, hur många... djur har du haft genom ditt liv? Akvariefiskar gills inte, tror jag. Sen så har jag ju haft saxon nu i 8,5 år. Och sen, alltså det gills ju inte, men jag har satt väldigt mycket hundvakt åt min farbrors labrador. Och gud vad jag älskade den hunden alltså. Usha. Eller inte usha. Men alltså, ja... Han blev så glad varje gång han såg mig. Och, alltså han blev gladare av att se mig än sin riktiga husse och matte. Och man, ja, matten blev ju inte sådär jätteglad. Hon hade varit i USA i 3 månader. Och så vart han liksom så här: jaha, hej, det är du igen. Men om jag hade varit borta i ett år och vi skulle fira deras födelsedag och sånt där. Och kom, då vart han ju överlycklig och hela han skakade och så gnydde han då. Och han var så jäkla söt. Åh. Lille Texas. Han var en chokladbrun labrador.
jättegullig. Anonym. Vad är det bästa med att vara med i en sån klubb som Sneaky Dragons? Det är att folk är mogna, de är i min ålder. De förstår liksom det här med att man har inte ekonomi till allt. Man har inte tid för allt. Och att det ändå finns event för alla. Alltså, en del går ju på event och bara skaffar sina poäng. En del går på typ alla event. Och så finns det de som är som jag. Man går på event som man har sina poäng. Men man går också på event som man liksom, amen, jag vill umgås med draken eller det här tycker jag är kul. Och så går man så ofta som man vill. Jag har ju lite ont i kroppen just nu, så det är inte alla dagar man orkar liksom. Det kan jag säga. Siri Silverside. Om du och Sneaky Dragon skulle köra kurragömma över hela Jorvik, var skulle du gömma dig? Jag hade gömt mig i Dinodalen. Uppe... Och det är svårt att förklara. Men det är ett ställe där det finns en stjärna. Men jag säger jag inte. Vilken stjärna då? Det får folk klura ut. Ja, jag älskar dig också, Siri. Jag är så glad när ni skickar så här. Alltså... positiv energi. Det gör mig så jäkla lycklig. Oj, aj. Elin Blodon. Har du någon riktigt läskig spökhistoria du hört? Och i så fall kan du berätta den. I så fall så blir det på en sån här typ, om folk vill så kan jag göra en sån här typ spökspecial med någon människa eller några eller bara själv. För jag vet ju att jag har en så här Let's Read med Elise. Där jag läser upp folks alltså så här lite spökliga upplevelser eller otäcka upplevelser. Men kan du sluta krocka Nightwish? Och så känner jag att bara så här, alltså då måste jag sitta och tänka på vad är det som har hänt mig? Vad har jag berättat? Hur ska jag berätta det så det inte blir liksom för mycket? Men jag känner ändå att absolut kan jag berätta lite läskig historia, men det får gärna bli alltså ett levlingsevent med det temat liksom. Nu är det på att svara på era frågor. Jag har det uppskrivet, men ja, vi får se om folk är intresserade liksom av att lyssna på sånt. Oj, oj, oj. Nu ska jag se om jag kan uttala ditt namn. Ertesula 06 eller Ertesula. Ertesula. Alltså förlåt om jag uttalar era namn fel. Vilken är din bästis i SSO inom klubben? Alltså jag känner att jag vill inte sätta någon på alltså högre än någon annan. Utan tycker jag om folk så tycker jag om dem liksom. Punkt. Ja, sen finns ju de man kommer bättre överens med. Men de som jag alltså känner att jag alltid kan prata med, det är ju i princip alla i Dragons, men ja, man spenderar mer tid med vissa drakar. Men jag skulle inte säga att jag gillar någon mer än någon annan. Nu var det något konstigt. Ja. Jag och förkortningar funkar inte så bra ihop, så att jag antar att PV är pojkvän. Of course, MacLord. Min pojkvän är otrogen. Vet det. Han har liksom bevis och så, men han är sjukt våldsam. Vad ska jag göra? Vågar liksom inte göra slut. Det du ska göra är att tänka på din säkerhet. Du är inte säker i det här förhållandet liksom. Och jag... Oh, jag vet, jag hatar att jämföra folk med andra människor, men jag hade också en sån där idiot till pojkvän en gång. Och det var jag som gjorde slut. Och alltså
du kan göra, det är att liksom, alltså du gör slut, men du gör det inte ensam, där du och han är ensamma, utan du gör det på en offentlig plats. Och sen ser du till, alltså i förväg, att efter att du har gjort slut med den här killen, att du har någonstans att ta vägen, typ till föräldrar eller en kompis eller liksom så, så att du inte behöver åka hem med den här killen. Men se också till att du, alltså om ni bor tillsammans, jag vet inte riktigt hur gammal du är, men om ni bor tillsammans, så se till så att du liksom, när han är borta, packar du ner dina ömtåliga saker och så ber du någon liksom komma och hjälpa dig ta bort dina saker från där, och sen så får ni liksom, och alltså, gör slut på offentlig, alltså, jag får så illa när folk typ känner sig tvungna till att vara i ett förhållande bara för att någon är lite våldsam, och liksom, du ska inte behöva vara med ett otroget svin. Du ska inte behöva det. Du är det viktigaste i ditt liv. Du ska alltid komma först i ditt liv. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Alltså, jag slut med skiten. Du behöver inte den negativiteten. Och om man blir våldsam, alltså, se till att aldrig vara ensam. Alltså att du alltid, alltså när du känner att du vill göra någonting och du tror att han kommer vara där, ta med dig någon. Och som sagt, alltså har du föräldrar, låt dem veta vad du går igenom just nu. För du ska inte behöva gå runt och vara orolig för att du kanske råkar göra här lite sur. Åh, jag blir så... Åh. Människor ska inte behöva må dåligt för att en annan person inte är riktigt klok i huvudet. Åh, vad triggad jag blir. Så det jag ser är att sätt dig själv först. Och släpa inte på skiten du bär på. Bara let it go. Moa Applehaven. Ah. Har du varit med i TV? Nej. Jag tror att tänka ett tag. Tror du på spöken och vad är det läskigt som har hänt med spöken? Jag tror på spöken. Och det läskigaste som hänt, det var... när jag var väldigt liten, jag tror jag var typ 8-10 år. Kanske yngre. Då bodde jag... Eller min familj bodde i ett gammalt hus. Och i det här huset, alltså alla har känt av någonting i det huset. För jag har pratat med dem efteråt. Och alla har varit med om någonting som har varit oförklarligt. Men det jag var med om, det var att jag bodde själv i källaren. Jag tog med det här i min Elise Reads faktiskt. Men jag tog upp det här också ifall att någon är för lat för att gå tillbaka och lyssna. Men det var att jag skulle sova. Och varje natt så hörde man utanför min dörr. Alltså det var ett relativt gammalt hus. Så det knakade lite grann liksom. Och då hör man fotsteg utanför mitt sovrumsdörr. Och jag liksom, jag ligger med ryggen mot rummet och ansiktet mot väggen. Och bara, alltså jag vet vad som kommer hända, för det händer varje kväll. Och det är då de här fotstegen utanför dörren, att det knarrar. Och sen hör man en svag knackning på dörren. Och sen är det tyst i några minuter och man tror att det är lugnt. Men efter ett tag vänjer man sig. Och man vet att knackningen kommer ta sig från dörren in i rummet. Och sen kommer det knackningarna. Det är två knackningar. Och för varje gång de här två knackningarna tar paus på kanske 15 sekunder. Så kommer de allt närmare min säng. Tills jag känner en tyngd vid mina fötter. Och det håller i sig tills jag somnar och vaknar nästa morgon. Och det är det läskigaste jag kommer ihåg. Sen har det ju hänt en hel del annat också. Det kommer jag inte ihåg nu. Men gud. Lova Zebra Garden.
Ät upp alla i Sneak Dragons. Nej men gud. Ät upp alla Sneaky Dragons husdjurs svansar. Eller ät upp alla i Sneaky Dragons ledningsben. Alltså inget del, för jag är varken kannibal eller djurplågare. Jag hade valt att inte göra något av det. Jag hade redan sprungit därifrån och låtsats att jag inte funnits. Oj, nej men Nightwish. Unique Crazy Fire SSO. Du fick designa en helt ny planet. Vilka växter finns där? Vad, vilka bor där? Vilken färg har himlen? Fantasi. Och så skickat regnbåge och enhörningsemoji. Oj. Min planet, det ska vara lite som... Heter det Pandoria? Det är Avatar-filmen med de här blå alien. Jag tror min planet hade varit väldigt lik den. Fast det hade varit lite mer djur än det man får se liksom. Lite mer dinosaurier liknande maybe. Det hade jag haft. Och vilka som... Och så skulle det vara lite så här tribes. Med olika varelser eller aliens typ. Jag tänker mig typ reptilfolk. Va? Alltså ett reptilfolk. Tänker typ en blandning mellan ödla och människa. Sådana skulle bo där. I alla fall i träsket. Och sen så ska det finnas lite mer så här. Alltså sydhoven-ish. Alltså det är plains. Det finns knappt liksom träd eller någonting, utan det är bara som en stor äng. Och så hade det varit alltså lite smalare aliens. Alltså riktigt så här. De ska ha fågelben, men de ska ändå ha såna här, alltså typ djurben. Alltså bakbenen, så att de är inte mänskliga, så att knät går framåt, utan knät går typ mer bak, förstår ni vad jag menar? Och ska det vara lite spinkiga, de ska vara riktigt snabba. Alltså, åh, jag älskar att prata och sånt här. Det är... Och vilken färg av himlen. Himlen skulle vara... Men det skulle vara som vår. Gräset skulle vara lite så här typ... Lila grön nyans. Och skulle vara liksom som Pandoria, att det finns så här... coola växter. Allting är inte grönt, utan det är... Ja, men det lyser lite. Det är lite köttätande växter och riktigt så här... Ja, nice. Människor skulle inte kunna åka dit och förstöra, liksom. Det här var en hemsk fråga. Som jag är osäker på om jag ska ta med. Ida Darkhouse frågar om jag har blivit våldtagen. Och nej, det har jag inte. Ja, jag litar inte på folk. Och det kvittar liksom vart de är från. De är svenskar, om det är från Skåne eller Lappland eller Halland. Eller, alltså det kvittar vart de kommer ifrån. Jag litar inte på någon som jag inte lärt känna. Om de kommer att prata med mig i affären till exempel, då blir jag jävligt suspicious på en gång. Men har jag blivit våldtagen? Nej. Och har du blivit våldtagen? Söker de fucking rätt. Vänta inte med det. Känn inte skuld. Sätt dit en jävel så han inte kan göra fler illa. Eller han, det finns ju våldtäktskvinnor också. Men det är ett ämne jag orkar inte. Eller Nell Forrest. Har du funderat på att skaffa barn i framtiden? Nej. Eller ja, adoptiv barn i form av hundar. Vilken NPC hade du velat vara och leva som i spelet? Varför? Alltså jag skulle vilja vara någonstans där det är mycket folk.
Alltså jag skulle vilja bo hos Steve, men inte vara Steve. Jag vill heller inte vara Bonnie. Eller borgmästaren. Jag vill inte vara baronessan, för hon är av det äldre slaget. Idris kanske? Han ser i alla fall ung ut. Och han har en häst. Han har sin cirkus. Men jag litar inte på de här sakerna han har i sitt tält. Som sitter uppe på läktaren. No girl. I don't trust. Har du någon gång utsätts för mobbning? Jag tror inte någon har gått helt mobbningsfri genom sitt liv. Och jag har varit med om en hel del mobbning. Vad hade du känt och gjort om du loggar in en dag och märker att du plötsligt är på till exempel Hazy Shore? Är det en annan Starship-server? Jag antar att det är det. Först hade jag blivit... Nej, vad i helvete är det inte sagt. Och så hade jag liksom skrivit till Star Stable och sagt hej, någon har flyttat min karaktär till en annan server. Och jag vill gärna ha det andan. Och sen när de skulle säga det här är ett kommande problem och vi har ingen lösning för tillfället. Blablabla. Alltså jag hade blivit så arg. För att jag skapade Archmountain på Airstar. Hon ska förbli på Airstar. Och om någon flyttar henne, då blir det krig. Och jag känner ju att Sneaky Dragons kommer ju inte flytta på grund av mig, utan de kommer vara kvar här. Och då får jag helt enkelt gå med en annan karaktär om Star Stable är så uppkörda, så att säga. Att de vägrar flytta tillbaka min karaktär fast det inte jag som har flyttat på min karaktär. Sen kan det ju vara så att Airstar helt plötsligt slutar existera. Fast varför skulle de göra det, frågan är. Ja, det vet inte jag. Jag bara säger att någon dag kanske Airstar försvinner. Och alla hamnar på olika servrar. Och då blir det kaos. Men jag känner att det kvittar vilken server jag är på så länge Sneaky Dragons-familjen är på samma server som mig, liksom. Och det var de frågorna för den här gången, men jag vet att jag har äldre frågor på en äldre bild. Så det här är äldre frågor som jag inte hunnit svara på, men jag känner att vi tar dem nu ändå. Ime Sataras 08. Kollar du på Melodifestivalen? Nej. Det är inte min typ av musik och jag känner att nej. Det blir bara värre för varje år som kommer. Vad är det roligaste med hästar? Det är deras utseenden, alltså att de är så olika varandra. Att de har olika personligheter. Att man kan göra så mycket med dem. Man kan köra dem, man kan ha en gymkana, man kan rida ut på dem, man kan hoppa med dem, man kan ha horsemanship, man kan liksom... Alltså, det finns mycket att göra med en häst. Jag gillar ju att lära känna hästen och liksom lägga tid i en häst istället för att bara tvinga den att göra saker som den kanske inte vill göra. Agnes Evening Hand, vilka hästar vill du ska uppdatera senare och vad vill du att det ska komma för nya hästar? Uppdatera Fjording, Tinker, Shire. Men Shire är ganska ny. Ja, men jag tycker den... Med tanke på hur den här snyggen ser ut så kan Shire-hästen bli mycket snyggare. För nu känns den väldigt... blank? Är det rätt ord? Alltså den här har ju liksom lite mer päls. Cheyenne är väldigt glansig, väldigt rund. Alltså den här runda formen, den har ingen karismatisk kropp. Och sen tycker jag att den, det ser ut som den släpar bakbenen lite när den springer. Jag älskar Cheyenne resten. Tror inte annat.
Och hästraser vi har i spelet är ju Irish Draught och Clydesdale. Vore mysigt med ardenner, men jag vet inte. Det känns som det skulle bli väldigt liksom att en ardenner ska hoppa typ en 80 hinder. En sån där curly... De heter curly någonting. Så såhär krullig bal. Eller krullig päls. Som folk ser jättebra för allergiker. Allergiker. Och vad vill du ha för nya hästmaner? Alltså... Typ allt. Alltså det finns så många variationer man kan göra hästmaner på. Liksom uppdatera... Inte konsistensen. Vad heter det? Utseendet på det. Så att man så på vissa hästar så är manen väldigt liksom så här. Alltså det ser ut som korvar eller bara en platt pannkaka med som någon har klippt i så det blir liksom stripor längst ut i kanten. Nu är inte liksom så här hårstrå för hårstrå. Jag tänker det här är bara svart liksom. It's not nice. Så det hoppas jag att de uppdaterar någon gång. Och som sagt, det finns ju många olika sorters manar. Man kan ha kort på ena sidan, kort på båda sidor. Långt på båda sidor. Alltså, tänker Islands hästmanen på nordsvensken. Det hade varit jättegos. Varför jag inte tog mig över det där, jag har ingen aning. Oh well. Vi tar oss över någon gång. No stress. Och Applehaven såg det idag. Fråga, har du varit med i tv någon gång? Det har jag svarat på. Nej. Som sagt, det här är gamla frågor så du har säkert frågat det här igen för att jag inte svarat på det här tidigare. Och för det ber jag halvt om ursäkt. Jag har som sagt inte köpt häst på ett tag och yes, det händer att man inte orkar. Jag håller ju på att levla Ellis hästar, alltså Ellie Northfall. Men så länge jag har en egen så tar jag paus från hennes konto, kände jag. Kommer en nya pony så vem vet, jag kanske köper en ny. Tramtas 06, vilka hästar oss vill ska komma till spelhäst? Irish Draught eller Clydesdale. Okej, du är en skurk och du ska gömma dig någonstans på Jorvik. Vart gömmer du dig? På Dark Horse oljeplattform. För det känns som ingen vågar sig dit ändå. Eller så hade jag gömt mig ganska öppet. För att folk kanske inte skulle liksom känna att de skulle våga komma fram. Åh, har de fixat det där nu? Har jag tagit alla här? Jag tror det. Jag borde ha gjort det. Då tar vi färgen till gård. Som sagt, jag hade nog gömt mig i öppna världen liksom. Ellie Hayfire, Crum. Crum play också. Paula Lowball. Jag har glömt bort, men rider du IRL? Nej. Sometimes I wish I did. Men sadly, I do not. Känner du Tunarpsätteri? Nej. Vilken färg har du på din tandborste just nu? Den är vit och grön. Sen har jag en som är gjord av trä. För jag ska sluta använda plasttandborstar. För att... Åh, vad var det jag läste? Jag tror det var 80% av alla tandborstar hamnar i havet. Eller om det var 8%. Jag är ganska säker på att det var 80. Så jag ska sluta med plasttandborstar. Är det tänkt. Isabel Odström. Vilken är din favorithäst IRL och SSO? Den har jag svarat på. Favorithäst IRL är Irish Draught. I SSO är det just nu nordsvensken.
Det är Athena och det är Nightwish. Milla Andersson 2007. Hur gammal är du? Jag är 24. Vad gillar du mest i Sneaky Dragons? Jag gillar alla ungefär lika mycket. Vissa gillar jag lite mer. Vad heter du IRL? Det är du. Och du har svarat på alla, tror jag. Väldigt säker på att jag har det. Jajamän, jag har svarat på alla. Så jag tackar för mig, tackar er för att ni har kollat på den här videon. Och så ses vi i nästa video. Bye bye!